Sådär, nu ska vi titta på hur strid fungerar i äventyrsspelet Flux. Jag har ju glömt att säga att reglerna finns ju sammanfattade på det här referensbladet. Vi har redan gått igenom hela den här stora delen om hur varje runda fungerar och nu ska vi titta på strid. Vi tänker oss att äventyrerna står tillsammans på en ruta här i kullarna. Ja, det är, i kullarna kan dyka upp svartfolk och andra hemskheter. Vi ska se vad vi kan hitta för fiende. Lyckgubbe, orkisk shaman. Kan man tro en fiende, men det är ett möte står det här. Värdefullt fynd igen. Svartnisse, här är en fiende. Ja, de hoppar fram under gälla stridsrop. De har knivar och vässade gafflar som vapen. Stridsgafflar, de känner vi igen, ja. När man stöter på en fiende så får spelaren först välja, vill jag slåss eller vill jag fly? Och man måste då komma upp inom vissa värden här för att lyckas med att fly eller lyckas med att slåss, beroende på vad man väljer. Nu är det två stycken äventyrare på samma ruta så de väljer vilken ordning de vill möta den här fienden. Och vi kan ju tänka oss att riddaren här är bättre på att slåss än vad magikern är. Det är ofta så, men kanske inte alltid. Så riddaren får slåss först och har de bäst chans att lyckas. Och riddaren väljer inte att fly, men hade de valt att fly får man kolla hur bra man är på att smyga. Två har, ja det var magikern, förlåt, riddaren. Ett. Då slår man tre tärningar och lägger till ett för att man försöker fly från den här fienden. Och kommer man upp i så mycket som står här så lyckas man med det. Och då blir man tvungen att backa när man flyr från en fiende. Ja, och sen får nästa spelare ta över eller nästa äventyr och ta över sig om de vill fly eller slåss eller vad som händer. Men nu ska vi slåss. Om man väljer att slåss istället för att fly så får man använda ett avståndsvapen om man vill det först. Och riddaren råkar faktiskt ha ett avståndsvapen för nu har det gått en del tid där och de samlat på sig kul för dem. Ett tungt armborst, det är ganska svårt att använda. Man måste komma upp i 15 för att få någon bonus här kan vi se på kortet. Riddaren har just nu bara plus 1 i avståndsvapen, det är inte mycket men riddaren försöker ändå. Det har man ingenting att förlora på så tre tärningar slår riddaren. Det blev 11 plus 1, 12. Ingen bonus i avståndsvapen. De avståndsvapen använder man för sin egen strid. Man får inte liksom använda det på andra strider. Om det inte är några speciella grejer som den här besvärjelsen så står det att man får använda det även i någon annan strid. Men det ska vi inte göra nu. Det blir för krångligt. Vi ska kolla på besvärjelsen nästa video. När avståndsvapen är hanterade så blir det närstrid. Och riddaren har en kroksabel. Ett enhandsvapen som ger plus 2 i bonus om man har minst 2 i färdighetsvärdet. Annars ger det bara plus 1. Och riddaren har ju faktiskt 2 enhandsvapen. Fantastiskt. Däremot kan hon inte använda den här flambergen. Mäktiga tvåhandsvärdet. För då måste man ha 4 för att ha nytta av det på bra sätt. Men plus 2 får riddaren i alla fall med kroksabeln. Och sen plus 2 till för att hon har det i sitt färdighetsvärde. Så här slår riddaren nu. 1, 3, 4. Det blir 8. 9, 10 för färdighetsvärde enhandsvapen plus 2 till. 11, 12 för kroksabeln. Ja, det blir mer än 11. Och då vinner riddaren en svartnissen om man lägger den underst. Hade riddaren förlorat så hade hon blivit av med en kroppspoäng som man lägger tillbaka till banken. Sådär. Och så får nästa äventyrare försöka slåss eller fly från den här. Jag ska säga att om man flyr och misslyckas då blir det också strid. Men då kan man inte använda närstrids, eller avståndsvapen. Då blir det direkt närstrid. Kan vara bra att veta, jag vet inte. Så, det är hur strid fungerar i äventyrsspelet Flux. Man flyr eller slåss. Om man flyr och lyckas så backar man. Om man flyr och misslyckas då blir det närstrid. Inget avståndsvapen. Men om man väljer att slåss då har man chans att använda avståndsvapen först. Kan man få bonus i sin närstrid sen. Och sen så har man förmodligen något vapen man vill slåss med. Alla börjar med ett vapen också som inte ger någon bonus alls. Så att man kan ha alltid något vapen att slåss med. Så ska man komma upp i så mycket som det står här på kortet för att vinna. Oavsett om man vinner eller förlorar så lägger man kortet underst i högen vid solnedgången. Det är strid. Vi ses i nästa video. Hej!